Hej allihopa och hjärtligt välkomna till det här avsnittet som är lite ovanligt. Det är nämligen så att jag har varit och handlat på musikaffären. Och jag har handlat tre saker och de sakerna finns i lådan. Plus en bonusgrej också. Och det här är saker som jag använder jättemycket i mina musikproduktioner. Och som verkligen har en stor plats och att du kan variera sättet du använder de här så att dina låtar blir ännu mer intressanta helt enkelt. Alltså tre grejer plus en bonusgrej som vi tar allra sist. Är det så att du har möjlighet så tycker jag du ska se över vad du har för typ av hjälpmedel när du spelar in dina låtar. Och de här grejerna är inte superdyra utan det är saker som jag tycker kan verkligen förgylla vilken produktion som helst. Okej, vi kör igång med sak nummer ett som jag har inhandlat här då. Och det är, oj ni hör hur det skvalpade lådan redan. Det är en shaker. Och den ser ut så här. Just den här är från LP, men det finns andra modeller från andra fabrikat också. Just den här har en väldigt snäll frekvensåtergivning. Och vad menar jag då med snäll? Jo, den här, om du lägger den i en mix, kommer inte sticka ut så mycket. Den kommer lägga sig lite mer lent. Och jag kan faktiskt hålla den utanför öronen utan att det gör ont. Och det är inte jättevanligt när det gäller shakers. Skulle passa jättebra som, vad ska man säga då, percussion-förstärkare. Lite panorerat kanske om du lägger 2-3 stycken. I en organisk låt som har lite modern touch kanske. Materialet här inne känns lite mer som hårda plastkulor och inte metall som i vissa shakers. Och själva den här är ju då av plast. Så det blir liksom lite lenare sound. Den här har jag använt jättemycket och den låter liksom i mixen ofta bredare och större än vad den faktiskt är. Så det var den första. En god shaker här från LP. Vad har vi då mer i lådan tänker du? Jo, vi ska plocka fram någonting riktigt intressant där. Åh, nämen! Har du sett så? Kakanalet, eller vad säger jag? En tamburin. Och varför har jag då inhandlat en helt vanlig, billig tamburin? Jag skulle vilja påstå att kanske efter shakers är tamburin kanske det absolut vanligaste percussive-instrumentet som du har i din moderna musikproduktion. Otroligt användbart, finns massvis med modeller. Det här är en väldigt enkel variant som är av trä och den är inte dyr alls. Jag har inte den exakta prislappen men jag skulle tippa på att en sån här kanske du kan få för 40, 50, 60 kronor. Så det här är inga dyra grejer alls. Det finns ju jättedyra tamburiner. Men jag kan gilla soundet lite grann i den här. För den har både lite modernt sound sett till att den är ganska vass i cymbalerna här. Men den har också lite av det gamla soundet som ja, låter lite mer av, från trämaterialet här. Den här har jag använt i massvis med produktioner. Och alltså har du ett beat som ligger och sen ligger du på refrängen. Då är du hemma. Ett litet musikaliskt tips då, det är att om du jobbar med låtar som går i shuffle, så istället för att hålla så här, hör ni det? Då kan man helt plötsligt jobba i shuffle genom att bara vrida lite grann på tamburinen. Den här är ganska vass ändå för öronen. Så den har lite av det gamla och lite av det nya. Men det finns liksom som sagt ännu dyrare varianter som också är av trä. Och sen hur dyra varianter som helst. Så den här har lite grann av båda. I sin enkelhet otroligt användbart. Är detta din första tamburin som du köper till dina musikaliska projekt? Ja, då tycker jag detta är ett lysande inköp helt enkelt. Så att en tamburin helt enkelt. Ett måste för musikproducenten. Lägger jag den här.
Okej, vad har vi nu kvar då i lådan? Ja, vi har ju en tredje sak och en liten bonus här också som slutsak. Oh! Nämen! Ja, som ni har märkt nu då så är ju temat slagverk idag. Och det här är vad man skulle kunna kalla för en trumshaker. Du har möjlighet att kunna skaka den så här. Eller så här. Men du kan också få till andra snurrande ljud som gör att du kan få ett långt sound om det är över en lång del till exempel. Du kan också slå lite grann på den beroende på hur hårt skinnet är spänt. Och du kan variera soundet under tiden du spelar. Den här blir ju då väldigt organisk. Och vad menar jag med det? Jo, här får vi feelingen av att det är liksom en människa som spelar. Det kan vara mycket rassel och saker som artefakter. Och det kan göra stor skillnad i en musikproduktion. Hade jag fått välja idag så hade jag nog kunnat använda den här till exempel kring ett tungt beat som ligger, som har lite afro-style. Då får man lite av de olika världarna där med skinnet och själva shaken. Så att en, som jag kallar en skinnshaker, tycker jag är en väldigt, väldigt kul grej att införskaffa. Så testa den. Och innan vi går in på bonusprylen här så vill jag påminna om att det finns ett forum på Discord som heter Från låtskrivning till Spotify, där du kan diskutera allting från just låtskrivning till Spotify. Jag lägger en länk här nere i beskrivningen. Och du, är det så att du vill få din egen låt analyserad och förhoppningsvis förbättrad kring ditt nästa släpp, så behöver du bli medlem här på kanalen. Medlem och prenumerant är inte riktigt samma sak. Du får gärna bli prenumerant också. Du får videosarna uppdaterade hela tiden, direkt till din inbox. Men blir du medlem, då får du också andra special features såsom sample packs, och som sagt, du kan få din låt recenserad. Och ja, sen så sponsrar du mig också i mitt arbete att producera härligt content. Och vad är det då, det sista som jag hade med mig? Jo, en bonuspryl! Tada! Vad är detta då? Detta är en katchichi. Och en katchichi är också en typ av shaker, men den har massvis med olika sound i sig. Du har också även här då en vanlig skakfunktion. Det här soundet är väldigt lent på öronen, liksom det här. Men sen om du vrider katchichin, så kan du skapa helt andra rytmiska figurer och du kan jobba ganska avancerat. Och just för att kunna variera under tiden du spelar. Det här har jag använt jättemycket i låtar där det ska hända någonting helt plötsligt. Du vill ha en typ av energi i början på skaket och sen helt plötsligt vill du byta energi och mer. Och så vidare. Så här har du möjlighet att kunna liksom kalibrera precis ut efter låtens gång så att det inte bara blir hela tiden. För det kan bli ganska tråkigt och ganska oorganiskt. Vi vill ju ha illusionen av att det är levande hela tiden i våra musikproduktioner. Så en katchichi stavas på ett jättekonstigt sätt med två x, k, i, k, a, x, i, x, i va? Tror jag. Och det finns lite olika modeller. Den här är lite större. Det finns mindre också som är ännu lite billigare. Det här är inga dyra prylar heller. Allt detta ligger ju under 100-lappen styck. Men det finns ännu mindre varianter som kan vara bra liksom att börja på lite grann. Så man får in svänget lite grann i själva rytmiseringen. Så en katchichi är ett superbra hjälpmedel för just att skapa riktigt härlig dynamik och ökande intensitet i din mix. Tack för att du har tittat och glöm nu för all del inte att prenumerera på kanalen, så blir jag superglad. Hoppas vi ses nästa gång. Ha det gött. Hej.